Sådär, då ska vi se om vi kan krångla oss ur det här problemet. Då. Jag ska visa att arean av en rastgård ges av funktionen a av x är lika med 12x minus 1,5x i kvadrat. Här har jag en skiss på de här staketen, eller de här rastgårdarna. Och jag vet att den här längden är x. Så jag tar och ritar upp en, en skiss på en sån här liten rastgård. Se om vi får till det här då. Sådär. Vi kan ta och ta bort det där lilla extra. Och då visste jag att den här längden var x och den där längden, den vet jag inte. Den sätter jag till y. Och så ser jag då att arean här då är lika med x gånger y och så sen så försöker jag hitta ett sätt att skriva om Y till en massa X istället. Och Då tar jag och använder mig av det här och sätter ut det jag nog visste. Det var att den där var Y, den där var Y, den är Y, den är Y och den är X, den är X och den är X, den är X och den är X. Sådär. Okej. Okay. Och då är det så här. Att det här kan jag då sätta upp som en likhet tillsammans med 45 meter. Jag vet att den längden, den längden, den längden, den längden, den längden, den längden och den längden. Det är alltså sex stycken sådana här längder x. Sex stycken längder x plus en, två, tre, fyra sådana här längder y. Sådär. Är lika med någonting. Och då är det ju så här att 45 meter, det är ju det här staketet. Det är ju det här sträckade området här. Här har jag en dörr. Där har jag ju inget staket. Och där en dörr, där en dörr och där en dörr. Så när jag har de här sex x och fyra yna så är ju det en längre sträcka än vad staketet är. Så jag tar bort de här fyra dörrarna minus. 4 gånger 0,75. Det här, det är lika med 45. Sådär, okej. Okay. Och då är det ju frågan, vad är 4 gånger 0,75? 2 gånger 0,75. Det är lika med en och en halv. Så 4 gånger 0,75 det är ju då lika med 3. Så jag har här då 6 stycken x plus 4 stycken y. Sen ska jag dra bort, vad sa jag, 3. Och det här är lika med 45. Sådär. Och då tar jag och adderar 3 på båda sidor så får jag att 6x plus 4y är lika med 45. Och, 8. och så sen vill jag ju få bort y:et här. Så jag vill ha y:et på den här sidan. Så jag tar och subtraherar 6x på båda sidor. Så då får jag 4y här. Är lika med 48 minus 6x här. Och så dividerar jag samtliga termer med 4. Jag kan skriva ut det. Sådär. Och då får jag att y är lika med 48 genom 4, det är 12 och 6 genom 4, det är 1,5x Sådär Så då kan jag ju ersätta det här y med 12 minus 1,5x Så det här är alltså lika med x parentes 12 minus 1,5x Sådär Och det här är ju lika med tolv X minus 1,5 X i kvadrat. Alltså. Arean beror av X och kan skrivas A som beror av längden x då, är då lika med 12x minus 1,5x i kvadrat. Och då är vi framme vid svaret. Så på det här sättet kan jag alltså få fram svaret.